Okej, välkomna! Idag ska vi dyka ner i något riktigt spännande. Den dramatiska förvandlingen av den svenska välfärdsmodellen. Alltså, vi pratar om en förändring så fundamental att den ritade om hela kartan för svensk politik och ekonomi. Och vi går rakt på kärnan direkt, den här frågan som förbryllar så många. Alltså, all modern ekonomisk teori säger ju att man ska spendera sig ur en kris. Men i början av 90-talet, då gjorde Sverige precis tvärtom. Varför i hela friden gjorde man så? Ja, för att förstå det måste vi titta på ett enormt ideologiskt skifte. Före krisen, då var det staten som var den självklara motorn i ekonomin. Efter krisen, då blev det mer och mer marknaden som fick den rollen. Och det här är den historiska övergången vi ska reda ut nu. För att fatta chocken när allt förändrades måste vi först förstå drömmen. Alltså, vad var egentligen den här klassiska svenska modellen byggd på? Svaret, det stavas keynesianism. Okej, så vad är keynesianism egentligen? Tänk så här, när ekonomin går dåligt och företagen slutar investera, då ska staten kliva in. Man bygger vägar, skolor, anställer folk. Då får ju fler lön, de börjar handla och vips så börjar hjulen i ekonomin snurra igen. Det var den här tanken som var själva grunden för hela välfärdsbygget efter kriget. Och det här leder till en rad av riktigt ambitiösa politiska mål. Modellen skulle se till att alla hade lika tillgång och fick samma behandling, oavsett vad man hade i plånboken. Och den offentliga sektorn skulle inte bara finnas, den skulle hålla absolut toppkvalitet. Målet var att skapa lojalitet och social integration. Tanken var att även om vi bodde på olika ställen så skulle skolan och välfärden föra oss samman. Men så, i början av 1990-talet hände något som skakade hela modellen i sina grundvalar. En perfekt ekonomisk storm drog in över Sverige. Allt drog igång efter att man hade avreglerat kreditmarknaden på 80-talet. Plötsligt lånade bankerna ut pengar som aldrig förr. Folk spekulerade vilt i fastigheter och priserna sköt i höjden. Och till slut, som det alltid gör, så sprak bubblan. Det är alltså svårt att förstå hur otroligt snabbt allting rasade. 1991 hade vi i praktiken full sysselsättning i Sverige. Bara ett par år senare hade arbetslösheten exploderat till hela 10%. Det var en nationell chock på riktigt. Och det här skapade ju ett dilemma som satte hela den keynesianska logiken ur spel. Skulle man följa teorin och spendera eller var man helt enkelt tvingad att spara? Plötsligt satt staten i en total rävsax. När hundratusentals människor förlorade sina jobb, då rasade ju skatteintäkterna. Samtidigt skenade utgifterna för a-kassa och bidrag. Så, mindre pengar in och massor mer pengar ut. Du hör ju själv, den ekvationen går inte ihop. Resultatet? Jo, under 1993 och 94 så låg statens budgetunderskott på hela 13% av BNP. Det är en helt ofattbar siffra som signalerade att statsfinanserna var i fritt fall. Statsskulden nästan fördubblades som andel av BNP på bara 4 år. Det här skapade en känsla av nationell panik. Staten, som enligt Keynes skulle rädda ekonomin, håller på att gå i konkurs själv. Och det var precis här, under den här extrema pressen, som den där radikala kursändringen kom. Man övergav helt enkelt den gamla modellen. En helt ny sanning etablerades. Och det var över hela den politiska linjen. Från att ha handlat om expansion och investeringar blev det nya mantrat överlevnad. Vi måste spara. Och hur gjorde man det här i praktiken då? Jo, politiken vilade på 3 pelare. Först, stenhårda nedskärningar i välfärden. För det andra, decentralisering, där staten helt enkelt sköt över kostnadsansvaret på kommunerna. Och för det tredje, privatisering, där tidigare statliga monopol som skola och vård öppnades upp för marknaden. Grejen är att de här krisåtgärderna aldrig drogs tillbaka helt. De blev istället permanenta och utgör faktiskt grunden för den svenska modell vi har idag. Så låt oss sammanfatta den här stora omställningen. Filosofin gick alltså från expansion till åtstramning. Strukturen från centraliserad statlig kontroll till decentraliserat ansvar. Och utförandet, det gick från offentliga monopol till marknadskonkurrens. En total omvandring, helt enkelt. Sammanfattningsvis kan man säga att Sverige genomgick en helt historisk resa. Från att ha varit en av världens mest ambitiösa keynesianska välfärdsstater till en modell där marknaden fick en helt ny och avgörande roll. Men vad blev konsekvenserna av allt det här då?
En av de allra tydligaste är den ökande inkomstojämlikheten. Gini-koefficienten, som är ett mått på ojämlikhet, den har stigit markant sedan 90-talskrisen. Klyftorna har helt enkelt vuxit. Så, vi avslutar med en tankeställare. 90-talskrisen tvingade fram en ny, kanske mer ekonomiskt hållbar modell. Men den stora frågan kvarstår ju. Vad av den gamla modellens ideal om jämlikhet och social integration gick egentligen förlorat på vägen?